Hej, vill du delta i min discgolf challenge? Då ska du börja med att ta en kortlek. Efter att du har tagit din kortlek och tagit ut korten ur den, så då är det dags att dela in korten i rätt högar. Så börja med att ta bort alla de klädda korten som du ser här. Efter det så plockar du även bort alla ojämna kort ur kortleken. Så alla ojämna kort. Och här har du, ser du hur det ser ut när det ska vara klart. Alltså. Och sen ska du också dela in det i rätt färg. Så ska de röda korten i en hög och de svarta korten i en annan hög. Och alla ska alltså vara jämna och det ska inte finnas några klädda kort med. Sedan har du så här två högar. Nu när du har dina två högar är det dags att se till att ha det övriga materialet också. Du ska ha 10 stycken diskar. Spelar ingen roll vilka, men helst puttrar. Sedan ska du ha en mätgrejsimojs och en korg. Se också till så att du har gott om yta när du kör. Du ska även ha 5 stycken markörer utmarkerade med 2 meters mellanrum från korgen. Och dessa kan du mäta ut med en måttstock eller ett mätband eller bara stega ut med fötterna. Efter detta så ska vi börja spela Malte Disc Golf Challenge. Ja, då går vi igenom reglerna nu. Så, man börjar med att ta upp ett kort från bägge högarna. Den svarta högen presenterar hur många meter bak du behöver gå. 2, 4, 6, 8 eller 10 meter bak. Och den röda korten presenterar hur många diskar du ska ha med dig. Du får välja vilka diskar helt själv. Så vi ser här då. Jag drar upp en sexa så jag ska gå 6 meter bak. Och sen så drar jag upp en sexa till och jag ska använda 6 diskar. Så då plockar jag ihop mina 6 favoritdiskar av dessa puttrar. Sådär. Sedan så går jag 6 meter bak och kastar. Nu ska vi gå igenom det lite mer klurigare, vilket var poängräkningen. Och då är det så här, du kan få poäng för att klara en fjärdedel av diskarna när du kastade, eller hälften, eller alla. Så om du kastade 4 diskar, för du fick 4 på kortet, då kanske du satte en av dem, då får du en fjärdedel av poängen. Eller kanske du satte hälften, då får du hälften av poängen. Eller kanske du satte alla diskarna, då får du alla poäng. Men då tänker ni kanske, men om jag satte 3 av 4 då? Ja, men då har du faktiskt inte klarat alla diskarna. Utan då får du nöja den med hälften av poängen. För du har klarat liksom den nivån. Så det finns 3 olika nivåer så av poäng du kan få. Alltingen, en fjärdedel, hälften eller alla. Och för att räkna ut dina poäng då så tar man så här. Att du börjar självklart börja kasta klart dina diskar och se hur många du satte. Om du satte till exempel hälften, du klarade hälften av nivån. Då får du hälften av poängen för så långt bak du stod. Så det vill säga att du stod 4 meter bak. Då får du 2 poäng för att du klarade hälften av diskarna. Stod du istället kanske 6 meter bak, då får du 3 poäng. Eller om du stod 10 meter bak, då får du 5 poäng. Vi tar ett annat exempel. Om du kastade till exempel istället 4 diskar och satte en fjärdedel. Ja, då får du en fjärdedel av poängen. Och du kanske stod 8 meter bak, så då får du 2 poäng. Eller om du stod 10 meter bak får du 2,5 poäng. Eller om du stod 4 meter bak så får du 1 poäng. Eller 6 meter bak får du 1,5 poäng. Skulle det vara så att du bara kastar 2 diskar, ja, då är det ju så att du inte kan få en fjärdedel av poängen eftersom du bara kan få hälften eller alla. Skulle det vara så att du sätter en fjärdedel av 6 diskar, vilket är 1,5 och inte går, så måste man tänka att man avrundar 1,5 till 2. Så du ska sätta 2 av 6 diskar för att du får en fjärdedel av poängen för 6. Likadant med 10. Du sätter inte 2,5 diskar utan du sätter 3 diskar
för att få en fjärdedel. Om du sätter alla diskarna, så du kastade, du kastade 8 diskar och satte alla 8. Ja, men då får du alla poäng. Så om du stod 6 meter bak så får du 6 poäng. Står du 4 meter bak får du 4 poäng. Ja, du fattar. Så att liksom, då om du sätter alla diskar får du alla poäng. För så långt tillbaks du stod. Sätter du hälften får du hälften av poängen för så långt bak stod. Så en fjärdedel får du en fjärdedel. Men om du inte når upp till en fjärdedel, alltså du kanske sätter nästan en fjärdedel, då är det så tufft så att du får inga poäng tyvärr. Så du måste sätta en fjärdedel av diskarna för att få poäng. Sedan så räknar man, efter att ha räknat ihop poängen för det, så tar man 2 nya kort och kastar igen. Och detta upprepar du 5 gånger tills du har räknat ihop alla de 5 omgångarna. Efter att du har räknat ihop de 5 omgångarnas poäng totalt, så är det din totala poäng. Och detta är din tävlingspoäng i min tävling. Maxpoäng är 46 poäng. Så lycka till. Skriv gärna, kommentera på Facebook hur mycket poäng du fick.